Hej och välkommen till vår tryckguide. Mitt namn är Max och idag tänkte jag gå igenom egenskaperna hos vår nyutvecklade krysslaser. I den här videon tänkte jag visa hur du gör för att montera den på din värmepress och hur du använder den på bästa möjliga sätt. Steg 1. Placera din Hot 2000 med dess baksida utanför bordskanten för att komma åt skruvarna som sitter under till. Skruva bort de två skruvarna som sitter på värmepressens undersida. Ta din stålram och strömkablarna. För sedan igenom båda kablarna genom stålramen. Placera din stålram med strömkablarna mot värmepressens undersida och fäst den med hjälp av de två utskruvade skruvarna. Ta de två stålarmarna och fäst dem på varsin sida utav ramen och spänn fast ända tills de sitter åt. Ta lasrarna och fäst på stålarmarna. Här kan du välja att fästa båda lasrarna på ena sidan eller en på varsin sida. Sätt in strömkablarna i vägguttaget tills du ser lasern aktiveras. Sedan justerar du dess position ända tills du är nöjd. När du har monterat en krysslaser kan du använda den för applicering. Du kan antingen använda den för att positionera plagget mot underplattan eller för att positionera en transfer mot plagget. Så nu tänkte jag visa hur du gör för att positionera transfern mot plagget på bästa sätt. Då tar vi vår t-shirt, placerar ut den på underplattan. Sedan tar vi och förvärmer plagget. Det är för att skapa bästa möjliga förutsättningar för applicering. Och förvärmning gör vi genom att köra ner värmejärnet direkt på plagget i 8-10 sekunder. När vi har gjort det så kan vi ta våran transfer. Och här är viktigt att använda transferns kanter istället för plastbäraren. Så vi lägger transferns kanter i linje med krysslasern. När vi är nöjda med positionen så är det bara att köra igång. Sådär, nu har vi applicerat transfer med hjälp av vår krysslaser. Skulle det vara så att man vill ha fler lasrar på samma stålarm för att kunna positionera flera objekt samtidigt så är det inga konstigheter. Du kan enkelt montera på hur många du vill på samma stålarm. Och den här kryssllasern den finns att beställa i vår webbshop. Och har du några som helst frågor eller funderingar så tveka inte på att höra av dig till vår kundsupport.